Det är mycket spel att sitta i fängelse också. Man måste ha en viss image till många. Även om man har gjort många år med flera olika killar, så blir det ändå det blir en viss image. Man måste hålla upp en liten fasad på ett sätt. Den släpper totalt när man kommer hit. Den ger mig en kort beskrivning så är klostret för mig en lugn oas i en stenig, taggig värld som jag nu befinner mig i. Det handlar ju mycket om att leva i tystnad och sånt där. Det blir ganska konstigt i början när man ska gå runt och vara tyst och träffa massa folk utan att få säga hej och sånt där. Men efter ett tag så slappnar man av och det är inte så märkvärdigt. Man kan kommunicera utan ord liksom. Måltiden ätes under tystnad och det blir naturligt sen efter ett tag. Då uppskattar man tystnad och tycker det är väldigt skönt. Att kunna slappna av. Det kan man göra i tystnad. Men jag har haft stora problem med det tidigare då. Men då fick jag diagnos med ADHD och fick börja medicinera mot det. Och då har jag ju kunnat sätta mig ner och ta tillvara på tystnaden på ett annat sätt. Läsa en bok har jag börjat kunna göra. Jag kan titta på TV. Inte bara ligga och bläddra på en fjärrkontroll. Jag kan slå av TVn. Jag kan ligga för mig själv och bara mina tankar får fladdra iväg. Det har jag aldrig kunnat göra tidigare, så det är en ny upplevelse också. Och det är samband med att få komma hit. Det är väl det som har gjort den stora förändringen, tror jag. Och det är det som satt igång en stor process till förändring. Någonting att sträva efter. Det kommer dagar då man är tvungen att se sig själv i spegeln. Och med min bakgrund så har jag tillräckligt mycket att bära på. Väldigt dåligt samvete för allt jag har gjort. Men kan jag åtminstone börja med att vara mig själv som den jag egentligen är, så känns det känns som ett stort steg faktiskt. Och det gick så här bara, med en gång bara jag snappade att jag hade ett val. Förr har jag bara gått och sagt, jag har blivit arg när folk, jag har känt mig provocerad när folk har sagt du har ju ett val. Då har jag bara blivit, jag har så här kort stubin och jag är så arg och allting. Men sen, jag har ju blivit klok på att jag kan ju hela tiden förändra mig. Och numera så istället för är det ju dagligen i situationer där jag tänker åh, vad skönt, jag slapp att bli arg. För dagar är det en sällsam bok.